Arkitekturfilmfestivalen finns sedan 2009. Det är vår sjätte festival. Och den har skapats för att genom filmen visa att arkitektur är inte något som är elitistiskt eller smalt, utan att arkitektur är något som omger våra liv varje stund, varje dag. Och filmen är ett fantastiskt medium för att visa det. It seems so innocent, our last joke, just a coincidence that Sunday walk. How come I feel I want to see you when I just told myself I don't need to? I pushed inside from your bladder, pretending that it didn't matter. I think this is a very important occasion for thinking about how architecture is important for us, for our life. Looking at the films, we see ourselves moving through architecture and urban spaces, and we see how important they can be to us. About watching films. It's about coming together to create a platform to discuss the importance of architecture and urbanism in society. And I think that's what this has been about these days, seeing cinemas filled with people sharing the same experience, but perhaps more importantly, talking about it afterwards. En av de viktiga sakerna med en arkitekturfilmsfestival är just att ge ett annat perspektiv på staden, men också att visualisera processer, människorna, livet i staden, som annars när man jobbar med arkitektur kan det bli väldigt tekniskt, ganska platt, och genom filmen så kan vi befolka de processerna, så det tycker jag är en stor vinst. Och för mig är det nog så att jag bor i Malmö, men har starka rötter här i Lund, även om jag inte låter som en lundensare. För mig är det nog så att det är väldigt viktigt med mellanrummen. När man tittar på hur Lund ser ut, så är Lund för mig en ganska segregerad stad. Men om man börjar jobba med det som faktiskt finns mellan husen, och det kan vara ny arkitektur, ny stadsplanering, och också de här sociala förhållandena mellan olika människor. Då spelar arkitekturfilmfestivalen för mig en viktig roll, både vad det gäller urbanisering men också internationalisering. Right from the start. Jag fick 2011 uppdraget att göra Guldbågen
inspirerad av domkyrkans romanska bågar och även fönstersättningen på konsthallen här i Lund som är unik för landet. Jag tror det är filmvärldens tyngsta pris. Now, right from the start.